Det är ju värsta novemberrusket, fuktigt och riktigt otäckt sådär. Men för att man ska våga sig ut i skogen så vill jag ha någonting som jag kan skörda. Och det finns faktiskt någonting som finns att skörda. Och det är ett bär som tar 2 år på sig att mogna. Och sen så kan man ha det lagrat bara genom att torka det ytterligare 2 år minst. Och det är enbäret jag tänker på. Kolla vad fina. På busken så kan man se att det finns både helt omogna och de som är riktigt fint mogna och sådana som är lite väl gamla också. Och det är de som är den här mellanblå färgen som man är ute efter. Och så här års är de riktigt härliga. Och smakar helt annorlunda mot de här torkade varianterna som man annars köper. De här har en riktigt fin sötma faktiskt. Och vill man skörda de här så är det ju fruktansvärt prickligt och otäckt. Det är liksom inte, finns inte något riktigt bra sätt att få med sig rejäla mängder. Om man inte känner till att man kan göra så här. Men att man öppnar ett paraply, sätter det nära och så slår man med pinnar på busken. Då rasar alla de som är mogna och smått övermogna av. Så man får ju rensa lite grann i alla fall. Men då får man med sig riktiga mängder. Så att det räcker till viltstekarna ett år framöver. Nu är jag vegetarian så det får bli svampviltstekar i sådana fall. Med fin smak. Vill man inte ta hem och torka dem för att göra viltgryta så kan man göra en riktigt snabb. En sån här härlig envärs snus. För att riktigt få fram sötman och njuta av smaken på promenaden. Det är fina grejer.